No! No! It's a move trigger. Well done. You figured it out. No. Jag klarar den! Ja! Yes! Ja! Synda skönt! Ja! Timing could be better. Vänta. Vad var det för bana? En himla bögbana. Extreme Demon. Typ, man kan säga att det är det. Men hur fan klarar du så snabbt?